Ja, det vi visste var att det fanns ett brev med ett pulver som hade nått en person på SVT. Och kring den här personen fanns också en känd hotbild. Det finns ett stort spann av ämnen, och både kemiska och biologiska, som man kan tänka sig kan finnas i ett brev. Och därifrån får vi jobba tillsammans med framförallt polisens nationella bombskydd, säkerställa att vi vet vad detta kan vara. Cirka 300 personer hade evakuerats, men 4 hade varit i direkt kontakt med pulvret och fanns kvar inne i byggnaden. Värsta scenario, det var ju antrax då. Och då kommer ju inga symptom först. Det kommer ju liksom först dygn efter. Så det var ju liksom mest smittspridningen som man var orolig för då, och som någon liksom inte fångades upp. Om polisen bedömer att ett hot med pulverbrev ska tas på allvar, är rutinen att det i första hand är polisens nationella bombskydd som utför provtagning och analys av det misstänkta ämnet. Också de nationella förstärkningsresurserna inom avancerad indikering har denna förmåga. Analysen tar, man kan nog räkna med att det tar ungefär 2 timmar från det att man är på plats, har etablerat sig, och analysen sker ju i flera steg, och först börjar man få en del uteslutande information, och till slut kan man också ha mer säkerställd information.